Tjena Günther. Hej. Jag var så här. Ja, vi har ett bra. Ja, det är uppe i alla fall. Ja, bra. Ja, bra. Samma här. Fiske. Ja, kanske det. Det är ju alltid roligt att fiske. Kom sen då. Ja, hej då. Isse, jag kan inte vara med dig jämt, det förstår du. Husse måste vara, ha något eget ibland och åka fisk och så här. Och nu ringde Günther och vi ska fiska. Jag måste förstå, jag kan inte vara låst till dig jämt. Det går inte. Nej, det gör det inte. Mm. Isse! Alla du! Kom igen! Isse! Isse! Kom nu! Nej, jag ger fan i den hundjäveln. Jag driter in. Isidor! Kom då Isidor! Isidor! Kom då! Isidor! Isidor! Ska du inte med? Jag vet inte det. Men jag vet inte, ska jag säga det. Men vi gjorde ju upp att vi skulle. Jo, jag vet att vi gjorde det. Men ja, jag var taskig att det blev så då. Men kan vi inte... Måste vi ta ett ljus idag? Jag har lånat båten idag liksom. Ja.
Men kan vi inte försöka imorgon då? Men imorgon har jag ingen båt. Har du imorgon? Men, ja, ska vi kan inte prata om det. Jag tycker att jag åker fram då. All right.